Det blev en tresättare i den här kvartsfinalen och semifinal. Hur smakar det? Ja, det är ju skönt. Det är någonstans det är här man vill vara. Och det är kul att så här, varje tävling gått lite bättre. Att nästa steg alltid har varit ett steg framåt. De spelar jättebra. Båda två gubbarna har mycket vinklar och det är svårt att få tag på dem. Han har, där, oavsett situation så har han alltid någon skarp vinkel utgå ifrån. De kom till, de löste det riktigt bra under första set. Ja, speciellt Fabian Ramén som hade väldigt bra andra bollar när han vrider och vänder. Så vi hade ju problem med det, så det var tur vi fick tag i Fabian Isaksson i vårt blockförsvar. Så det var det som gjorde vi vann, skulle jag tro. Ja, andra set så blev det väl mer att vi var lite striktare och ja, lite kyligare i drivet. Så fick vi upp lite fler touches och sen så är han, gubben är stor här. Ja, vilken blockmatch du gör. Ja, det var ännu bättre att göra mot Helbing här borta. Nej, men det är kul. Det är kul när jag möter folk som vill slå och utmana mig. Jag brukar inte få det så ofta längre. Nej, så det är gött. Nu gjorde du bra. Ja, det är gött. Har ni ytterligare en nivå att plocka fram till semifinalen? Vilka möter vi? Det är väl det som avgör. Det är väl äppligt det här, man tror jag. Ja, kanske. Jag vet inte. Vi kan alltid hoppas. Man känner ju kroppen behöver bli sliten. Så man får hem och sova och stoppa i sig en massa mat och vatten. Vi har mött dem många gånger. De är duktiga. Jag tror inte vi är helt säkert att vi möter dem faktiskt. Jag frågade dem innan och sa att de skulle möta Isak och Leon. Så... Okej, okay. Men ja, vi får väl se vad vi har i er. Vi hoppas. Ja. Yeah.